Klart. Ett. Två. Kör. Stotten har gått i V5s inledning. Där öppnar nummer 6 Arvid S. Så snabbt utifrån nummer 7 Global Workaholic. Startgalopp för 5 Sundbo Kaip. Sen nummer 1 Digital Data. Markförlust 15 Finish Star. Som finns en bit bakom fältet där 6 Arvid S. Så leder. Galopp hade varit för nummer 11 Tony Africa. Det är nummer 7 Global Workaholic som uppvaktar 6 Arvid S. Så här runt den första svängen och tar ett övertag. Sedan nummer 1 Digital Data där. Kommer upp till 500 meters passeringen. Det gör vi på kilometertiden 15,5. Fram i tredje spår 12 Sidestar. Som landar utvändigt 7 Global Workaholic här 1500 meter ifrån mål. Andra utvändigt då till nummer 3 Global Annuity. Sedan har vi 10 It's Time i tredje par utvändigt följandes utav 8 J.A. Connie Bell. 2 Cogito i fjärde par inner. Där bakom 4 Cream Balloon in på innerspår samtidigt som ledande 7 Global Workaholic. För sin del är på väg upp här i V5s inledning till 1000 meter kommer dit där. På kilometertiden är en 16,6. Längre ner sen i andra spår som femte häst 14 Viggo Frontline följd av 5 Sundbo Kaip näst sist invändigt 9 Please Mr. Please i andra spår 13 Kallsup nu strax ut på den sista bortre långsidan då kommer attacken från 14 Viggo Frontline via tredje men det är nummer 7 Global Workaholic som leder halva längden före 12 Sidestar. Där bakom i rygg på ledaren utan lucka just nu 6 Arvid SH. Det är 14 Viggo Frontline som vandrar vidare där ute i tredje kvar i andra utvändigt 3 Global Annuity inför slutsvängen. 7 Global Workaholic utvändigt jobbar hela tiden 12 Sidestar. Där är 6 Arvid SH i rygg på ledaren lucka strax också för 3 Global Annuity från andra par utvändigt när vi når upploppet. Så är det nummer 7 Global Workaholic som försöker att skaka av sig de övriga här i V5s inledning. 7 Global Workaholic leder, rycker undan här. 6 Arvid SH finns bakom. Sidestar har gett sig i andra spår, kommer kanske lite närmare än 100 meter kvar. Men Joakim Löfgren kommer att inleda V5. Han gör det med nummer 7 Global Workaholic. Diskvalificerad nummer 4.